välkommen till 118-700, det är Caroline. Tjena Caroline, Johan Hansson heter jag. Hej, hej. Jag ringer från en riktigt underbar fest faktiskt. Jag sitter på ett rum ensam här och ringer. Det är tyst och skönt. Jo, jag skulle ha tagit en, det kommer låta konstigt kanske, men en riktig idiot faktiskt. Niklas. Jag vet inte om han är från Oskarshamn. Jag ska ha tagit igen. Han har gjort mig illa, den jävlen alltså. Söker jag med Niklas med CK så får jag upp Linköping och Rim. Jag är inte fan, vet jag hur han stavas då, för han har ju inte bokstaverat för mig. Det skulle han aldrig klara av, den analfabetiska fan. Men om det nu är så att han stavas med CK så skulle jag kunna lätt kunna... Alltså, du har ju inte egentligen med det att göra, men jag känner att jag är givmild idag. Jag kan berätta för dig hur läget är om du är intresserad. Ja, alltså egentligen har vi kö här så att jag... Ja, det går snabbt. Alltså, det går snabbt. Alltså, den här, jag säger idioten, för det tycker jag att han är, va. Han har på något vänsterprastat min fru. Vi gifte oss förra året. Det är jävligt tråkigt att det här händer då. Och vi är på en riktig fest. Alltså det här är dunder och brak. Va? Det är mycket sprit och dans och fest och sådär. Och väldigt trevligt folk då. Och sen så ser jag då någon som dansar med min fru då. Och det är tydligen den här jävlen då. Så jag går fram och frågar, vad heter du? Och då säger han då sitt namn. Och sen så bara springer han iväg som fan då. Sen får jag höra från min fru att de har ju legat med varandra då. Mm. Så det här är ju skittråkigt. Jag är ju arbetslös. Det går ju att åka runt också. Jag menar, jag är arbetslös. Jag har ju tid. Jag kan åka runt och fråga dem personligen. Men jag menar, det tar ju en stund att åka runt Sverige, va? Det är ju det. Eller hur? Ja. Nej, men det reder jag ut. För jag måste ha tag i han. Han är riktigt... Ja. Det kanske reder ut sig, vem vet. Det kanske slutar med att jag bjuder han på fika några år. Vi får väl hoppas på det. Ja, jag tycker det. Alltså, det är trevligt. Jag skickar de tre första till dig. Tack så mycket. Kan jag sen då säga att de får skicka de tre andra sen då, eller vad man säger. Det blir bra. Trevlig kväll på dig, min sköna. Ha det bra. Hej då. Hej då. Välkommen till Karlsson och Petra. Hej, Göran Karlsson heter jag. Hej, hej. Hejsan. Skulle kolla med er, har ni bilschampo? Bilschampo, ja. Ja. Jajamensan. Det har ni. Ja. Har ni svamp också? Jajamensan. Är det långt ifrån schampot eller? Nej, det ligger på samma ställe. Bilvårdsgrejerna och det där. Har ni champinjoner alltså vid... Alltså sån svamp, champinjoner? Mm. Ja, det är mat. Vi ska grilla nämligen samtidigt. Ja. Nej, tyvärr, det har vi inte. Det har ni inte på burk. Nej, jag får kolla vidare. Gör du så. Tack så, hej. Tack, hej. Hallå? Hejsan, ringer jag och väcker dig? Nej, det är ingen fara, nej det gör det inte. Det är ingen fara. Hörru du, det är så jag sitter och kollar på blocket ute efter videokamera med HD här. Ja, det är min och flickvänners kamera. Okej, jag såg det stod Jennifer så jag tyckte du lät lite grovig. Ja, precis. Nu har du skrivit där 5000 prutat och klart har du skrivit där, ja. Mm. Om jag säger 3,5 och det, då är det prutat och klart där också. Ja, det är det. Kameran har ett så pass stort värde ute på marknaden så jag vet vad den skulle kosta. Ja. Och i och med att den är så pass ny så kan jag inte gå ner under 5000. Precis. Men det är 5000 som jag lagt upp. Vänd lite här. Så jag fick något i halsen där. Men då 3,5 så att så kan vi väl säga så. Så kommer jag väl, kan väl komma om låt. För 3,5? Ja. Nej, men det är 5000 som gäller alltså, tyvärr. 3,5, ja. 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 Mm. Precis. Ja. Vad svarar det numret? Vad heter du? Ja, jag heter Torleif G. Persson. Ja, precis. Ja. Men jag hör av mig om det skulle bli aktuellt. Ja, men vi gör så. Jättebra. Tack så idag. Tack så idag. Hej.